Du berättar, vad hade hon kört upp på en sån här avbäraräcke? Ja, glidit upp, du vet de här ramperna som går upp där, som skiljer vänster och höger körfält. Där stod hon och hängde stackaren och var... Mm-hmm. Men vad då? Jag fattar inte, hur kan man komma upp på den? Nej, det var ju en tjej, Linda. Nej, det var dumt. Pippi, jag är så trött på dig när du håller på. Vilka orsakar minst olyckor i trafiken? Ni tappar tjejerna. Fy på dig. Ja, det var dumt. Va? Det var riktigt dumt sagt. Jo, men det är ju ett visst del rätt alltså, det är du. Tänkte du där? Vad säger du nu? Bara ursäkta, nej, det var dumt. Bra, vi hörs om en stund, Pippi. Hej då. Hej, hej.